tillbaka så har det inte hänt så jättemycket i huset. Men det är 80 dagar kvar innan vi får flytta in. Och vi tänkte att vi skulle försöka gå igenom vad har vi för steg framöver som vi ska göra. Så det blir lite framåt avsnitt idag. Så att vi köper det. Men först kör vi en liten kulsprutevariant av vad som hittills har faktiskt gjorts. Så kör nu! Det är som ett form av vakuum där. Något form av några form av veckor där det inte händer någonting. Innertak och väggar, det är klart. Uttorkning av platta, för det måste komma ner i vattennivå eller fuktighetsnivå. Och sen då isolering, så det är inte så mycket sexigt som händer just nu. Efter det, vecka 51, alltså det är kring jul, och det är bara typ 3 veckor kvar eller något sånt där. Då börjar montera inredning, läggning parkett, kakelsättning, andra leveransen, vilket är vitvaror och sådana grejer. Du har köksleverans. Så att då händer riktigt mycket grejer. Så vi kan ju börja prata om hur vi börjar med det här pappret. Sen har vi köket. Vanliga huset, vanliga köket som kommer med huset, standardköket, är ett vanligt vitt, trist, grått kök. Och som ni ser i den bilden som jag visar just nu, att det är som en avställningsyta där. Den gillar inte vi. Vi sa att den där vill inte vi ha. Så därför satte vi istället ett skåp där, för vi vill ha mer förvaring. Och istället satte vi dit en köksö, för vi vill inte heller förlora den här bordsytan då, eller den här ytan för att tillreda saker i. För den ytan som var på första bilden, det är en sån yta som är för långt bort för att faktiskt göra någonting med att hacka grönsaker eller någonting i köket. Utan det blir egentligen ha en fruktskål och sen ha en laddningsställe för telefonen ungefär, och så lägger man nycklarna där när man kommer hem. Och det tyckte vi var tråkigt, så att i och med att husen idag inte är så inriktade på, vad kan man säga, förrådsliknande möjligheter, så satte vi in ett skåp där istället. Och det blir mycket, mycket bättre. Vi höjde även upp skåpen högre upp för att få lite mindre luft men ändå ha lite på översta nivån där. Vad har vi mer gjort? Vi har tagit bort skåpet vid luckan, den här fläktsystemet. Pengar är alltid en faktor. Och för oss att ha en stenbänkskiva, eller en sån här komposit, eller en laminträ, alltså det är minst 30 000 extra. Och det kände inte vi att vi ville ha, för vi ville lägga de pengar på andra istället. Så att, och du hackar lika bra på en laminat. Så vi valde en laminat. Den färgen ihop med den färgen på köksluckorna. Så det blir ganska grått kök, men vi tänker att golvet är lite mer träfärgat. Vi tänker så generellt sett i rummen, att om vi har lite neddämpat, lite mysigt, så kan vi förstärka intrycket med gardiner eller konst eller mattor eller något helt annat. Vi skulle kunna få en första blick på de kakel eller klinkers pannorna vi ska ha. Det är hexagon. Och de ser ut så. Svårt att se färger och sånt i det här läget, men det blir en grå variant. Och så ska vi ha någon grå fog däremellan. Så det blir inget husesyn idag, men det blir en liten framtidsvy och en tillbakablick. Så nästa vecka förhoppningsvis, vi har fått bara delleveransen av kakel och klinker. Och förhoppningsvis så får vi resten, så då kan vi visa det. Jag har nog tänkt att besöka bygget också. Jo, jag vill verkligen tacka. Jag satt upp ett mål med den här kanalen. Åh, jävlar, vad märkt det. Vi har nått 10 subscribers. Och det är faktiskt... Jag blir så glad av någon anledning.
Det känns riktigt kul. Och de jag pratar med tycker filmerna är lite roliga, lite mysiga att titta på. Så att jag vill fortsätta med det här.